Här kommer en ny låt till Djurgården. När Djurgården var i Vimmerby och de spelar fotboll, och då spelar de i VM-final. Då gjorde de mål. Och sen när Djurgården mötte Anita, då man vinner någon, för vi hatar AIK, för vi är Djurgårdens IF. Och Djurgården spelar innebandy och de är jättebra. Och Djurgården gjorde mål igen, och det var jättebra. När Djurgården möter Piteå, då är de jättebra. Och nästa år så tar Djurgården SM-guld i innebandy. De som hejar på Djurgården, och de är bäst i världen. Nästa söndag spelar Djurgården, de spelar svenska cupen-finalen. De spelar mot IFK Göteborg, då blir det en mass. Då får vi se vem som vinner, men då kan jag säga så här: om Djurgården vinner mot Blåvitt, så bjuder jag på öl. Om Göteborg vinner, så den som hejar på Djurgården och Krifo, han får bjuda på en öl. För det ska bli så kul. Okej. En låtas var kul. Fy fan vad han är ful. För vi hatar AIK, för vi älskar Djurgården. Och sen fick då när de vann mot Kanada igår, och det blev straffar, och då gjorde Sverige mål. Och sen så gjorde Kanada mål, och
8, 2, 1, då vägde de nummer 12, okej. Och Fredrik den som han åkte fram och sköt ett slagskål. Men och då sa krogen så här. Ja, och det var mål. Och sen imorgon så spelar Sverige sin final. De spelar mot Finland i morgon. För vi ska gå till VM-final. Tack så jättemycket.